Gott, då säger vi varmt välkommen till Landskrona Boys på riktigt, Melker. Tusen tack. Hur känns det? Ja, men otroligt. Fått ett otroligt bra välkomnande och första intryck av klubben och fansen. Och hunnit med några matcher nu också på den här låneperioden och det känns väldigt bra, så det är otroligt kul. Ja, just på plan så har du spelat 2 från start och gjort 2 inhopp. Ja. Hur ser du på dina insatser? Ja, men det har varit otroligt kul. Sen insatserna i sig har väl inte varit så som jag vill att de ska vara i framtiden och så. Men ändå en bra start tycker jag. Men jag är här för att lära mig och utvecklas på ett så bra sätt som möjligt. Och det tycker jag och vet att jag kommer göra. Och nu har du skrivit på ett lite längre kontrakt, 3,5 år med klubben. Hur ser du på framtiden i BoIS? Nej, men det är som jag sa, att försöka utvecklas, och det är otroligt bra matcher och det är en otroligt bra grupp och med bra tränare och spelare runt om mig, så utveckla så mycket som möjligt. Sen är det väl klart att målsättningen är väl att kunna ta sig till Allsvenskan eller utomlands i framtiden, och det tror jag verkligen att jag kan göra med BoIS. Och nu på lördag, ny match, Halmstad borta. Hur ser du på den? Ja, men det är klart att det blir en tuff match, men vi gav dem en rejäl match förra gången och hoppas vi kan göra det på lördag också. Gott, lycka till. Tack så mycket.